Hej! Nu ska vi titta på hur man kan spela blues på en keyboard. Och vi kommer att göra det ganska enkelt till att börja med. Och sen kommer vi att vidareutveckla det här. Och för att du ska slippa komma ihåg i huvudet hur du ska ta alla ackorden, så tittar du antingen på tavlan framför eller i kommentarerna nedanför, eller i beskrivningen nedanför, så ser du vilka ackord du ska spela. Vi ska börja med att titta på vilka ackord vi ska använda. Då ser du att jag inte filmar mitten av pianot, utan jag filmar nedre halvan. Och det är för att jag tycker att det låter snyggare om man spelar ackorden någonstans i mitten än om man spelar dem här uppe. Det blir så jobbigt att lyssna på. Så i mitten. Och vi ska använda ett ackord som heter D, ett som heter G och ett som heter A. Jag kan även ta D, G och A om jag vill. Det spelar ingen roll vilket jag väljer. När jag ska spela ett ackord på keyboard så lägger jag tummen på grundtonen och sen räknar jag. Om det är ett durackord så räknar jag alltid först till 4 och sen till 3. Nu ska jag ta ett D-durackord och tonen D ligger mellan två svarta. På alla ställen där jag har två svarta så har jag ett D i mitten. Jag lägger tummen där. Jag räknar alla tangenter. 1, 2, 3, 4. Stanna där. 1, 2, 3. Där har jag ett D-dur-ackord. Ska jag ta ett A-dur så går jag till A. Då tänker jag alfabetet baklänges. D, C, B, A. Eller om jag vill D, E, F, G, A. Spelar ingen roll. Bara lägger tummen på ett A. Jag räknar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Så nu har jag A-dur och D-dur. Och du ser att de är lika. Det är vita tangenter i ytterkanten och en svart i mitten. Så D och A. Sen ska jag även ha G. Och G ligger bredvid A. Och jag räknar 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Så här ser du, här har jag bara vita tangenter. När jag spelar de här ackorden nu så ska jag spela i en speciell rytm. Och om jag spelar nu bara D-dur och så räknar jag in. 1, 2, 3, 4. 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Jag kommer att spela 4 takter, heter det. Varje takt spelar jag 2 gånger på det här sättet. Jag räknar in. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Nu ska jag byta till G och spela 2 takter. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, och så tillbaka till D. 2, 3, 4. Och sen har jag ett A. Och ett G. Och ett D. Och sen spelar jag A igen. Nu gick det väldigt fort på slutet. Men jag har D. Jag har G. Och jag har A. Och de här måste jag lära mig att byta mellan. Och det kan ta ett tag. Men då är det, du tjänar på att vara noga. Så att du kan byta först i ett ganska långsamt tempo. Och sen kan det gå fortare. Och sen kanske det går jättefort.
utmana dig själv med att kunna byta så snabbt som möjligt. Tänk på att du hinner inte räkna varje ackord, utan du måste komma ihåg hur det ser ut. För du hinner inte 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. För då har du redan missat tillfället när du skulle spela. Nu spelar jag hela bluesen med bara höger hand. Och det här är steg 1. Det är minimum vad du ska klara av. Jag provar, jag räknar in. 1, 2, 3, 4. Tillbaka till D. Och en gång till. Och då kommer A. Och G. Och sen D. Och så A. Och sen börjar jag alltid om från början. Om man vill det. Det här var steg 1. Vi tar det en gång till. Och nu kommer jag flytta hit upp. Så att du ser att det fungerar också. Ta det en gång till. Försök gärna hänga med när vi spelar. 1, 2, 3, 4. Och så G. D. G. Tillbaka till D. Och A. Här stannar du nu filmen och sen så tränar du så att du kan det här riktigt, riktigt bra innan du går vidare till nästa steg. Lycka till!